ut! Hjälp! Ja. Ah, vad fan! Slet han sig? Den tog hela skiten. Aha. Jag har fiskat tidigare och är ganska duktig på det. Det är därför jag signade upp för den här uppgiften. Det är ingen fisk. Jag har fastnat mellan på en sten. Tror du att du kan skicka med spöt? Ja, ja. Att få chansen att fiska med Thomas Wassberg, det kommer jag nog aldrig att glömma. För han är så otroligt snäll. Älskar att prata i förbifarten. Man hör liksom ett ord när han går förbi. Kasta rätt ut mot solen du. Kasta den. Solen. Åh, ditåt, okej. Bra. Han kan ju säga, men gå till scenen där borta då. Du vet, och så hör man kanske bara där. Och så bara, va? Och man vill ju inte vara en korkad människa och fråga hela tiden. Skynda er! Hjälp! Ja! Hjälp! Hjälp! Till att få i land här. Hjälp! Håven! Helvetes! Ja, ni håven, ja. Oh. Bra. Oh my god! Så kul att fånga fisk. Det var ganska fin med gult läppstift. Jag har en natt! Jag har en natt! Åh, hon har en fisk! Oh, oh. Oh my god! Hjälp! Jag drog den på land! Åh, jag är fantastisk! Ta en skiten! Hjälp! Den är jättestor! Den är jätteläskig! Oh my god! Hjälp! Hjälp! Lägg upp klippan! Ja! Oh. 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 Ja! Min första fisk! Oh my god! Lisa! Aj, Lisa! Lisa! Fy fan, vad coolt! Åh, fy fan vad roligt! Oh, det här är obehagligt att se. Är den död nu? Jag lyckades fånga min absolut första fisk någonsin. Jag blev så förvånad, för jag hade liksom bara dragit i spöt och så kanske jag var i mer i 2-3 minuter och sen så bara kände jag att nu måste jag ju ha napp, för jag vet ju inte hur det känns. Så drog jag upp den, så var det världens fisk. Jag blev livrädd för att det kändes som att den skulle bita mig. Men helt otroligt. Jag hoppas verkligen att ingen säger, åh, första, vad heter det? Första gången tur eller vad det heter. First time luck. Nej då, nej, jag har fiskat förut. Ja. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!